Hej och välkommen till Evolutionsmuseet. Jag heter Johan och jag sitter bredvid här ett gäng fåglar. Det jag tänkte vi skulle titta lite närmare på, det är den här. Undulaten. Och undulaten, den har fått sitt namn efter att, ja, om vi vänder lite grann på den här och tittar på ryggen, vingarna, så ser vi att det är ett vågmönster. Och det här vågmönstret kallar man för att det är undulerat. Så därför då kommer namnet. Många känner igen den här som tamfågel eller burfågel. Vilt tillstånd så finns de i Australien. Det finns en liten population i Florida, någon som släppte ut för länge sedan. Men de allra flesta finns alltså i Australien och de finns över hela Australien. Det är en liten papegoja, den blir 15-22 cm lång ungefär. De trivs bäst i ett öppet landskap. Lite buskar och träd. De lever i flockar. Bitvis kan de här flockarna bli ganska stora. Och i de här flockarna så hjälps man åt med både födosöket men också hålla koll på omgivningarna. Så att det inte dyker upp några rovdjur eller rovfåglar. I vild tillstånd så blir de här ungefär 8 år gamla som max. Tamfåglar blir någonstans uppåt en 12. Rekordet ligger visst på 17 år. I och med att de inte blir så gamla så blir de könsmogna väldigt tidigt. De blir könsmogna redan efter ett år. Och de lägger 4-6 ägg i ett ihåligt träd. Som ni ser så är den här färgen, den är ju då gulgrön här, och det är det den har i vilt tillstånd. Burfåglar, tamfåglar, kan man hitta en del andra färger. De kan vara ganska ljusa, väldigt vita, blåa, blåvita. Men det här är alltså den ursprungliga färgen, den naturliga färgen.